Spång. Jag bygger datorer. Bara kan vara stora, feta eller till och med glada datorer. Eller så specificerar du och jag tillverkar helt efter dina egna önskemål. Så har du tillbehör. Ja, men självklart säljer vi tillbehör och dessutom till Sveriges lägsta priser. Jag jämför själv. www.inasdata.se. Allt för din PC. Hur gör du för att få ihop din ekonomi? Har du någon strategi liksom? Ja, det har jag. Jag drar alltid 50% till fasta kostnader och sen lägger jag ungefär 30% på mat. Sen brukar det bli 15% på kläder och sen ja, spontana nöjen och sånt. 15%. Åh, oh, typiskt! Soppatorsk! Äntligen! Hallå, vi har faktiskt inträde här. Visst, inga problem. Vi tar bara fisk eller kok. Samla tre Pepsi-korkar och betala endast 129 spänn så får du årets hetaste partyplatta i din brevlåda. Se info i din butik eller på Pepsis hemsida. Teknik har gjort din morgon enklare, så varför inte också din rakning? Den nya Philips Smart Touch XL är designad för att raka mer med tre skärringar i varje skärhuvud. Hela rakhuvudet följer ansiktets konturer för en bekvämare och tätare rakning. Make every stroke count. Hej hunden, titta på mig, titta. Blås igen, blås igen. Tjock du är. Skulle du någonsin titta på Rocco på någon annan kanal än Nickelodeon? Aldrig! Bänka dig framför TV:n för spännande äventyr med Roccos Modern Life. Varje måndag till fredag klockan 7:30 bara på Nickelodeon. Skulle du våga missa det? Aldrig! Hej vänner, kom! Språklektion i mexikanska, lektion 3. Idag ska vi lära oss hur man får med sig JNM. Ska vi gå till min hit eller din hit? Det blir på mexikanska. Siesta, señorita, eh? Välkomna tillbaka till Radio Rex. Det är kanalen där vi spelar lyssnarnas favoriter. Framför mig har jag ett e-mail här från en tjej som heter Mia Larsson och bor i Hässelby. Hon skriver: snälla Micke G, kan inte du spela A Son of a Plumber, Joanna Sess, för mig? Självklart ska vi spela den här underbara låten och den kommer här. Varning för veckans hit.